står jag här i köket på Urkraft med några av Sveriges mest folkkära artister. Och det är med ett sant nöje att presentera dem för er. Här är, ja, ni kan väl presentera er själva. Ja, det är Per. Jag heter Sten. Har ni här. Och då kommer jag givetvis till slutsatsen att det är därför ni heter? Sten, Arnes med Per. Just det. Jag lägger märke till att ni har likadana kostymer. Är det något speciellt märke ni? Ja, det är ett måste. Det är ett dansbandsmärke. Dansant. Dansant, just det. De är lika. Ni är jättefina. Hur är det? Har ni fått en beundrarbrev inför den här turnén? Det var lite dåligt med sånt, men efter den här kvällen så väntar jag att det går spikrakt uppåt på den saken. Ja, just det. Ni har inga svartsjuka flickvänner som sitter hemma och oroar sig? Nej. Inga. Och det kan ni ju säga rakt in i kameran att ni har ju... Inga flickvänner alls. Så om ni ser såna här mjuka pojkar vill man gärna ta med sig hem. Jag tror jag ska lämna min adress till dem sen. Ja, är det någonting ni vill säga till er publik? Ja, det är bara att dansa med kärleken. Ligga lågt och passa sig som man hamnar hemma. Och alla ska veta att våra låtar är uppbyggda av kärlek och vänskap. Det är inga nödrim alltså? Oh nej. Inga nödrim? Nej. Det känns skönt att veta. Jag menar, jag har ju, publiken är otålig, det är ju rena upploppet här ute, så det är lika bra jag släpper ut er. Tar du micken? Thank you.
Hörs det bra? Även den här micken? Inte så bra alltså. Ja, det är alltså vi som är Sten-Arnes med Pers. Och den här känner ni till? Ja, tydligen. Jag skickar ut den. Om ni förstår. Skrammen. Nu kommer en låt som heter Förlåt mig. Någonting att dricka på scen. Nu? Tack. Nu blir det en liten fräckare låt. Jag sätter mig på baren och dricker rödvin nu och spanar ner mot stranden.
gång borde. Jag springer glad i vågen efter min brud och längtar på det som komma ska. Men vi är sen i olika säng, där ligger det redan en man håller. Vista ut ur rummet, oj, och lubbade till baren. För på en Spanja bar, där jobbar senorita, Rita. Stängar framför mig, och jag säger olé. Kom och sera senorita, vill du dansa? Rumba hela natten lång, under denna dans vill jag hålla runt din hals. Hon sa, bonasera Casanova, jag vill ej dansa. Rumba hela natten lång, men för med mig upp på rummet ska jag bjuda dig på en gratis omgång, Olle. A senorita, du har vacker höga. Tack så mycket! Kan jag bjuda dig på hög? Okej. Jag ville bara kyssa dig. Kommer snart. Du säger att jag är en gammal gång.
Nu kommer en gammal låt som handlar om en pojke som har dåligt minne. Jag har en flicka i min famn, en vacker flicka med ett namn jag säger varenda dag. För denna flicka, hon älskar jag. Heter hon Åsa? Och stannar hela natten lång. Hon ler mot mig, jag får en kram. Hon säger livet känns som en sång. Nu kommer en fulvisa. Nästa kväll var det bingo med bus, så Roger får dit i lyckan.
samma kväll på Roger med på stan. Där träffar han en snyggen som heter Dan. Följ med på en kaffekopp, för jag har en väldigt trevlig rock. Kan förstöra. Då blir det boka, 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 stön och lite stånd. Tänk vad en kaffekopp kan göra, sen blir det en mot i alla stål, en stor fluga med sin kvass. Tänk vad kaffe kan förstöra. Typ 16 bäst av låtar, va? 30 kronor. Begränsat antal. Helt värt det. Alla låtar vi sjunger ikväll är med. Alla har vi en Jörgen inom oss. Sista dansen också. Han var en stor charmör, alla flickors dröm. När han svävade fram på dansgolvet, där var han kungen nummer ett med ett fläckigt sätt. Ja, han var stordansaren Jörgen Johansson. Att sitta
Tack. Måste du